Hallå jävla kungar. Inte så sanna. Han är på mig själv just nu idag. Titta fint, vi har fått våra nya soffbord. Hur snygga. Ja, hur som helst, det var inte det vi skulle prata om just nu, precis idag. Klockan är 13:45 och jag åker alldeles strax till Åre. Jag har nämligen varit på stan typ hela dagen och köpt lite grejer till resan, typ mössa. Alltså jag typ inte, jag har inga såna saker. Så ja, nu har jag införhandlat mig det och ska alldeles strax, alldeles strax gå upp och packa. Men först så ska jag hallå? Hon puttar på min rumpa under stolen. Jag bara, hallå, vad händer här? Hur som helst, jag ska ju idag åka till Åre tillsammans med Omeo. Och då tänker ni, vad i sjuttsingen är Omeo? Vad har jag missat? Något ni inte har missat är att jag är riktigt dålig på att hålla kameran. Sveriges sämsta vloggare är jag. Jo, Omeo då, det är ju en reseapp som jag precis har upptäckt. Men som jag önskar att jag upptäckte för många, många år sedan på grund av att jag tycker att appen är helt grym. Den är extremt lätt att använda. Det jag gillar med appen, det är att man kan boka resor från typ vart som helst till typ vart som helst. Och istället för att då man går in och man ska typ flyga någonstans, så går man in på typ en flygsida och där hittar du bara flyg. Skillnaden från just de reseapparna och Omeo, det är att på Omeo kan du boka flyg, buss, tåg, alltså you name it, du kan boka typ allt där. Vilket jag tycker är så så smidigt. Så vi har alltså då bokat våran Åreresa, jag och Ida, på Omeo. Jag får lägga in en skärmdump tror jag. Så här ser i alla fall appen ut. Väldigt snygg och lätt att använda. Och då kan man helt enkelt då skriva in Göteborg åker vi ifrån och vart åka, vi ska åka till Åre. Hur vill vi åka? Det kan man ju se sen då vad som kostar minst eller vad som går snabbast eller vad som liksom, du tar det som passar dig bäst helt enkelt. Och vi har ju då valt att åka tåg till Åre, för att det är så många som säger att det är så smidigt att åka tåg till Åre. Därav har vi bokat tåg. Och sen då när man har bokat resan så har du allting, all resinformation i appen. Du har din biljett här, så jag, sen då när vi går på tåget så kommer jag bara kunna klicka upp här. Så får jag upp min biljett, så jäkla smidigt, alltså ärligt. Hur kan jag ha missat den här? Alltså det ska bli så kul, jag är så jävla taggad. Oh my god! Vi kan prata lite mer om Omeo sen kanske. Just nu känner jag att jag måste komma igång med min packning med tanke på att jag inte har gjort det än. Kommer du sakna mig när jag är iväg? Nej, inte det minsta. Vart är min resväska ens en gång? Kan jag ens åka skidor? Jag har ingen aning. Jag skadade ju nämligen knät när jag var på en alpresa för ett par år sedan. Och har inte åkt så mycket skidor sen dess. Och det är så jävla stökigt här, det är helt sjukt. Våga visa upp det här ens en gång. Kaos. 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 Vad hände? Vi hade tvättdag igår, okej. Okay. Och här har jag köpt lite grejer som jag ska ha med mig. Bland annat en varm jacka. Jag kan visa upp det för er faktiskt. Jag har ju typ saknat att ha en så här varm, stor och lite längre jacka. Jag har typ inte haft det. Så nu har jag det. Visst är den här gossig? Jag köpte den på Zara. Kostar 1000 spänn. Den var helt okej ändå för den är väldigt varm. Eller hur? Och jag älskar färgen att den är beige. Sen så köpte jag också. Jag köpte en mössa ifrån Mango. Kommer nog vara väldigt fin till jackan och så vidare. Sen köpte jag också ett nytt minneskort till min kamera för att vi ska kunna göra den här vloggen så bra som möjligt. Jag köpte en adapter till min dator. Jag har använt Kalles adapter nu sen jag köpte min nya dator. Vilket han, jag tror han stör sig lite på det. Hej! Jag vill... Så nu har jag fått köpt en ny. Herregud! Vad händer? Kalle kom hem med sina vänner just nu så att ja. Nej, jag vloggar! Har du någon här? Ja, mina prenumeranter. Nej, nu ska jag packa. Vi ses när jag har packat färdigt. Kan du ta ut denna? Är det snygg? Jo, jättesnygg. Varför kollar du så konstigt? Jo, jättesnygg. Vad ska jag göra? Vi ska ta ut den här. Men du, jag är precis... Väldigt, väldigt söt. Ska du inte ha den här lilla purisen då? Du får nog dra så bara. Så kan ha den här mynk. Ja, men jag... Fäfta, för jag. Okay. Se till att jag ska knyta dina skor sen innan du ska gå så får du ha så kul på resan. Men du ska väl inte åka med Fendi-väskan i backen va? Va? Det är väldigt snyggt. Alltså ta den här väskan så.
Ja, men du kan inte åka med en Fendi väska i backen. Nej, men jag kan ta Instagram-bild så. Ja, jag måste ner och det är fotboll, så dricka bärs. Okej, kommer du sakna mig? Ja, jättemycket. Mycket? Jag kommer, grabbar! Ja, väldigt mycket. Jo, jag kommer sakna dig jättemycket, du vet ju väl. Min lilla kökegris. Jag var så fina. Ja. Han heter Lennart. Min packning so far. Här har jag alla skidgrejer. Och vanta, mössa och sånt. Lite necessär. Och sen här har vi en hund. Du ska inte behöva hålla med. Och här har jag lite mer skidgrejsmojs. Och sen har jag massa kläder under. Massa kläder under där. Trosestrumpor, bla bla bla. En liten väska. Jag ska bara få plats med skor nummer ett. Och skor nummer två. De här påsarna är gjorda av majs. Hur nice? Det där rimmade. Nej, men det känns väldigt bra faktiskt. Är väl jag miljömedveten och köper majspåsar, eller hur? Men nu tänker jag att nästa gång jag vloggar så är det på tåget. Det blir så jävla långdraget annars. Nu står vi här vid tåget. Och jag håller på att ta upp våra biljetter i Omio-appen. Jag kan lägga in i bilden. Så smidigt. Det kommer bli lite halvtaskigt material nu när vi går på tåget. Man ska ha så jävla mycket grejer. Men det ska nog ge med sig. Vi ses på tåget, gänget. Nu åker vi till Åre. Nu ska vi i alla fall gå till bistrot. Och sätta oss en stund. Och kanske ta oss till oss. Eller två. God morgon ifrån Åre. Vi har kommit fram. Vi är inte sovit så särskilt jättemycket, men det är... Jag är en sån stadsbo, så jag stod ju och försökte leta Uber när vi kom hit. Så det kan man ju säga att det fanns inte. Så nu står vi här och väntar på eventuell taxibil. Nej men mysigt! Nej men, hur mysigt är inte detta? Här kan vi absolut bo. Men gud vad gott! Kolla! Punchrullar. Ja, min favorit. Med röda. Och vi har fått grönkålchips. Men alltså, det här hotellet som vi bor på är så mysigt. Jag vill faktiskt rekommendera alla att åka hit. Vi åt precis frukost också där nere. Jättegott, så trevlig personal. De har tamponger på toaletterna. Ja, bara det. Bara det är faktiskt en så här liten detalj som liksom man bara, men snälla bara. Alltså, hur mysigt vi går. Ja, utkiklar. Ja, det regnar ju. Jag hade velat ta lite solsken dock, men... Då bär jag av ut i backen då. Är du redo, min vän? Jag är redo, byggan! Alltså, jag har köpt underställ som är alldeles för stort. Alltså, kolla de här långkalvarna. De sitter inte lite tajt, tänker jag. Berätta, vad är det här? Här är konsekvensen av att åka full efter en afterski i en off-piste, ja. Dumt. Så nu har jag haft skrivit this... ställning on my leg to not die. Mhm. Men gumman, vad har du för snyggt på dig? So fierce. Men ja. Skojaj! Det går inte att filma, det är verkligen snöblandat regn. Men vi åker. Kolla min jacka, jag är helt, nu ser man kanske inte det, men jag är så blöt. Man är helt dyngsur. Men, alltså hur kul? Ja, så alltså, det är alltid lika kul att åka den första åket tycker jag, när man inte åker ett tag. Ja, men jag är lite mesig nu när jag åker på grund av mitt knä, men det har ändå gått så bra. Nu sitter vi på fjällgården och käkar lite lunch. Och dricker varm choklad. Och det här är faktiskt första gången som jag dricker varm choklad med marshmallows i. Vad varm, den var gott. Det var Ida som tipsade mig om att man borde ha det. Det borde man verkligen ha. Sen har vi en svampshoppa. Vet du vad jag tycker man borde göra? Ett stycke babe. Ett stycke babe. När man dricker O'boy. Så ska man liksom dricka först grädden och sen dricka O'boyen. Jag tycker typ tvärtom. Hur tänker du då? Gott. Du vill ju ha det kalla grädden och sen... Ja, jo, kanske. Vi är tillbaka på hotellet efter en lång skiddag. Det har dock varit snöblandat regn hela dagen, så man har inte kunnat filma någonting. Och vi är ganska trötta, eller hur? Ja. Lite så. Så nu ska vi gå ner och basta. Och efter det köra lite ansiktsmask, chilla lite innan vi går och käkar ikväll. Men ni kan få följa med faktiskt och basta, för det är kul. Life is a wonder.
it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know, if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, nu har vi varit och spat. Fan vad du drog på vatten i bastun. Ja, men det är helt sjukt. Nej, alltså när det är så mycket vatten, så vatten, man känner hur vattenångan stiger mot taket. Ja, jag vet. Det är så varmt att man knappt kan andas. Vi har svettat så mycket. Men det är bra, jag älskar att basta. Ja, nu känner man sig som en människa. Ja, lite så. Mm. Nu är vi ansiktsmask och vi har min absoluta favoritmask. Jag länkar den. Smurfmasken! Hej! Nu ska vi chilla, jag ska börja redigera den här lilla vloggen. Ja, lyssna på en podd kanske. Ja, det kan vi. Kanske på våran podd. Beroende på när avsnittet släpps, glöm inte att prenumerera och lyssna på Innan vi dör med oss två. Ska du sätta sig? Det är snor! Det rinner bara att jag råkar ta kräm under näsan, tror jag. Aha. Man har alltid velat säga så. Finns det på där finns? Finns det på där finns? Nu är vi fixade inför att gå och käka lite middag. Jag har fixat i ordning mig jättemycket, lockat håret och sminkat mig, haft mig. Okej. Okay. Skjorta från Sara. Jeans ifrån A-brand. Och skor ifrån Sara också. Så snygga. Tycker jag. Okej, vi sa som så här, sa vi. Att vi får se lite hur mycket vi vloggar idag ikväll. Vi funderade på att se tack och göra för idag. Och så ses vi imorgon igen. Men filmar jag någonting så kommer jag lägga in det här. Keep on searching for my highs. God morgon, god morgon, god morgon mina följare. Så där kan man absolut inte börja en dag, dag två på den här åreresan. Vi har nämligen pratat så här nu ganska länge, jag och Ida, vi har haft väldigt roligt. Nu är, oh herregud. Men Birgit! Men Birgit, vad gör du? Alltså, tror du kommer ångra den dialekten där när du lägger in den? Tror du jag kommer göra det? Jag tror. Men du kan ju inte sluta prata så. Nej, det har snöat i år innan. God morgon dag två. År, är ni redo? Är ni med mig? Nu har jag har så mycket energi. Varför har jag så mycket energi? Det är duskan. Det har snöat i natt i år. Så jag är väldigt taggad på skidåkningen idag. Vi sminkar oss inte så mycket på morgonen. Och sen så står vi i badrummet. Sen tycker vi det är lite kul att stå och fixa. Då har jag plötsligt sommaren en full face make. Men jag är så makead. Nu ska vi klä på oss. Långkallisarna är på. Vi ska dra ner i backen, eller dra upp i backen. Det är typ snöstorm ute, så vi får se hur det här går till. Det här kommer inte vara kvar så länge. Nu klär vi på oss och sticker ut i backen, eller hur? Igår kväll så var vi på Supper och käkade middag. Svingott, eller hur? Ja. Jättejättegott verkligen. Jag la in lite klipp från det som ni har sett. Det var verkligen så gott. Räktacosen var den godaste rätten. Så, ja. så gott. Sen så gick vi till Apo och drack en drink som inte var så god. Alltså grejen är att jag har velat dricka den här, jag lägger in en bild på den här. Den drinken har jag velat dricka i så många år, tänkte jag säga, men jättelänge, som jag inte har druckit, för den finns ju inte i GBG. Och vi var så taggade på den, men så blev man så besviken för den var inte god. Jag gillar inte thai-basilika, jag gillar vanlig basilika men inte thai-basilika. Jag fick byta minneskort för att det var tomt fullt, det andra tomt fullt. Hur som helst, nu ska vi dra ut i backen och nu ska jag få följa med, va? Nu ska jag få följa med, va? Vi är uppe i backen, det är 1000 hål i backen.
par timmar senare. Senast ni såg så var vi på afterski på, vad heter det? Fjällbacken. På fjällstugans fjällbacken. Vilket var skitkul, vi var där en stund. Vi blev lite på kalurven. Men efter det så gick vi hem. Och bastade. Rullade oss i snön, bastade igen, rullade oss i snön. Det var så härligt. Nu så har vi lyssnat på våran podd som vi precis fick. Och jag är så taggad. Ja, jag med. Jag är så taggad verkligen. Det blev verkligen jättebra. Vi spelade in först ett avsnitt som vi kände att det blev inte bra. Och sen spelade vi in ett till och nu är det färdigt och det laddas upp om 2 dagar. Så när den här vloggen är ute så ligger avsnittet på Acast, Spotify, ja men där poddar finns. Och jag kan också länka det i beskrivningen. Det känns så sjukt att vi startar podd. Det här är så kul, jag är så taggad. Hur känns det? Det känns skitbra, overkligt, kul, spännande, nervöst. Det är alltså jag och Ida som har podden och podden heter Innan vi dör. Oh my god, det var så taggad. Oh. Men det ska nog bli bra. Ja. Så det är det som händer och nu ikväll så ska vi bara gå och käka middag om en liten stund. Och sen så kanske vi går ut och tar någon drink, jag vet inte riktigt hur vi gör. Vi kommer antagligen göra det. Ja, vi ser vart kvällen slutar. Ja, och sen går vi hem och lägger oss, filmar oss och åker vi hem. Och ja, vi har haft det så bra här i år, eller hur? Nej men snälla, för bra. Vi har haft det väldigt trevligt. Mm. Men det ska bli skönt att komma hem också. Så jag tänker faktiskt att vi avslutar vloggen här. Tråkigt nog. Så glöm inte att ladda ner Omio. Det är inte för sent att boka vecka 7 semestern än. Det finns fortfarande flyg, tåg, allt möjligt att hitta. Så sök på appen och åk till Åre. Jag har aldrig varit i Åre förut, men alltså 10 av 10 faktiskt. Jag har alltid annars varit i typ Sälen, fjällen och sånt, men i Åre finns det väldigt mycket mer, typ restauranger, klubbar, you name it. Så se till att ladda ner appen och boka er resa. Och så får du skicka bilder till mig på era resor. Och tack för att ni har kollat som vanligt. Prenumerera, för det är fortfarande väldigt många som kollar men som inte prenumererar. Och så ses vi i nästa video på min kanal. Vill du säga någonting? Ni kan ju likea videon om ni gillar såna här långa vloggar så att Sanna vet det. Ja, det var en bra aspekt. Flyg. Ja, gilla den här videon om ni vill att jag ska göra mer långa vloggar. Annars så ses vi snart igen. Puss och kram. Ja. Better no biggan. Better no biggan. Ha en så fin dag och så ses vi snart igen faktiskt. Ja, ni ska det. Ja, det gör vi faktiskt.